Kanske framförallt. Gershmer och Berg och gänget också är bra. Och den fasta framför mål och stångas in i mål. I den 24 minuten tar IFK Göteborg ledningen. Ja, bra slagen hörna inåt skruvad. Ser vi det touch från Banda och sen är det Findell som är på den mot eget mål. Och så dyker han då upp formstark Norin och hoppas lite han där och nickar in bollen vid den Zetterström chanslös. Har gjort. Riktigt bra IFK-anfall. Ja, det är riktigt bra! Det är så bra att det är kvitterat. Gustav Norlin! De får lite längd i sitt anfall där de kan med bollinnehav då inne på sidosplan halva luckra upp försvarsspel och ser det direkt blir farliga ytor. Tappar Björkström. Norlin, det där inspelet är riktigt bra. Och som sagt, med lite tid på sig på bollen, lite rättvända spelare så blir de farliga i Göteborg på en gång. Ja, där finns han. Smyger in. Och vilken passning, och vilket spel, och vilket mål, och vilken form de är i! Micke Stares IFK Göteborg. Och det är ett jubel från borta sektionen såklart, men det är nästan lite avmätt för det här kändes redan avgjort. Under kontroll, Kanel kan ju skjuta därifrån, väljer att släppa in den mot Berg igen. Trängs i straffhållet, målet öppet. Norlin gör 1-0 för IFK Göteborg. Ja, det är det där bolltappet då, eller den där sidledspassningen från Alamare där han inte riktigt har koll på vad som händer. Och så brytningen från Markovic snappar upp den där bollen. Rätt spelare på boll där, Berg som lägger över till Kanel. Passningen in är bra och så blir det en kollision innan då Norlin får upp ett mål. Karolina med vänsterfoten i en bjudning som släpper in den där bra också. Berg får kontroll på den, kan sätta upp friläget här bort och det är 4-0! Norlin har gjort 2! Jag vänder upp. Och pinnar iväg. Han fortsätter att vara bra i den andra halvleken. Sätter den här passningen bra. Lite flyt med touchen och så går fram till Berg där. Och så är det helt öppet på motsatt sida där Norlin har en grym fin yta. Svårt att missa den där. Serverad från Salomonsson och Berg. Känslan är att första kvarten på den andra halvleken då fick Mjällby den dit de ville lite grann. Här är Markovic för Blåvitt. Och här är Norlin! Och 1-1! Wilhelm Löfer missar passningen där rakt in i gapet och det är många blåvita där. Okej, där finns röda också. Men man är inte riktigt i balans. Bra gjort av Markovic som tar den lugnt. Sätter den precis på vänsterfoten också från Norlin som bara kan ta med den i steget. Och ett hårt distinkt avslut. Bortre. Snabbt och bra. Norlin. Ja, skjut skriker ganska många, men det är ett inspel istället. Trots att det var en hel del som skrek på det faktiskt. Det både när han och Tern fick bollen. Tern valde att spela ut den och då blir det till ett väldigt fint inlägg och reducerat på nytt. Vi springer igen och får ju chansen här Norlin! Missuppfattar ju helt den här situationen, Oskar Levick. Jag har inte ett dugg koll på att Gustav Norlin är precis bakom honom. Jag tycker det ser ut för att han släpper den i varje fall, men som du är inne på, Gustav Norlin får ju utdelning för hans extremt hårda arbete. För det har man fått hela tiden när han spelar i Göteborg. Han jobbar och jobbar och jobbar och hugger och hugger och hugger. Och får välförtjänt utdelning i den här situationen. Jag undrar om Levick släpper den eller missar den. Definitivt punktera matchen. Kan komma här kanske. Norlin i mål. Gustav Norlin gör 3-1. Hans 9:e mål för säsongen. Det är ett sänkte Värnamo i den här matchen. Samtidigt som man gör ett trippelbyte. Ja, det där var ett tungt mål att få emot sig.
lägger in bollen till 4-1 för Göteborg i så fall. Hampus Gustafsson mot Gustav Norlin. Ja, det är bra. Bra straffspark. Och två mål av Gustav Norlin här på slutet. Och fint gjort av Emil Samuelsson som tog bollen. Gick fram till Gustav Norlin och gav bollen till Gustav. Och varsågod, du fixade straffen. Du får ta den här straffen och se själv också hur han kramar om Salomonsson för den fina gesten. Och då har han gjort tvåsiffrigt vad gäller antalet mål i Allsvenskan. Placerar den där bollen väldigt snyggt. Vid den ena stolpen.